Ja, Markus, du har skrivit Evangelium enligt Markus. Mm. En ganska kaxig titel. Hur tänkte du där? Jag tycker att det är liksom som ett litet arv från det göteborgska nästan. Man får liksom, heter man det man heter och vill skriva om det glada budskapet, så följer det sig naturligt. Men det känns ju angeläget att påpeka att jag stavar Markus med C, till skillnad från det riktiga. Varför har du skrivit den här boken? Därför att det är bland det mest punkiga man kan göra 2014, är att skriva en bok om Gud. Så jag vill göra det helt enkelt. Vad skulle du vilja att den som läser den här boken, om de ska med sig en sak, komma ihåg en sak? Att man inte behöver inte göra något för att få Guds kärlek, utan att man har den i nåd. Det var någonting jag lärde mig, och lärt mig under resan, som jag vill åskådliggöra i boken. Att jag behöver inte anstränga mig, eller jag behöver inte göra något för att förtjäna Guds kärlek. Och kommer man till den insikten, och kan man få möjligtvis hjälp att komma till den insikten med den här boken i all enkelhet, så vore det ju fantastiskt. Och livet har numera rätt få fredade solor, och det är som om vi skyr friden. Stillheten skrämmer oss. Tystnaden verkar skrämmande och långtråkig. Och vi räds allting som vill tvinga oss att sänka tonfallet. Så läste jag Jönköpingspostens recension av din bok. Ja. Och där skriver recensenten hur han först bara tog boken och stoppade in den i bokhyllan. Han hade någon väldigt ovilja mot den. Delvis för att det stod Markus Birro på den. Men sen till slut så plockade han ut den och började läsa. Och då bytte han inställning. Då vände det. Och fick en helt annan inställning. Jag blev väldigt glad över den recensionen. Jag läste den också. Dels för att det är en människa som hade förutfattade meningar, vågade erkänna att han hade det som vi alla har, men vågade också utmana dem genom att läsa boken trots allt, och då tyckte om den. Jag tycker det är hedrande att våga vara så varm, så att säga. Så jag blir glad, väldigt glad över det. Tack, Markus. Tack själv.